alla generationer möts i församlingen. Barn, unga, medelålders och gamlingar som jag. Det älskar jag. Hit välkomna och dela glädjeämnen och sorgen med andra. Men också mina tvivl. Vi leker, det gillar jag. Och fick äta också gott. Jag älskar att lära känna Jesus tillsammans med andra. Jag älskar att Korskyrkan är en plats med så mycket taggade människor som bara älskar Jesus. Korskyrkan är en församling där man får vara sig själv. Där olikheterna får berika. Det är skönt. Korskyrkan är en plats där jag kan drömma tillsammans med andra om vad Gud kan göra i vårt land. Jag älskar när människor kommer tillsammans och tillber helhjärtat. Det får jag göra här tillsammans med en massa härliga människor. Här får jag ge upp livet som Gud har gett mig. Och får se hur Gud förändrar hjärtan i Stockholm. Vi är en kyrka som vill se mer av Guds rikes närvaro i Stockholm. Tillsammans får vi upptäcka bredden, längden. Höjden och djupet av Jesu kärlek. Vi lever ut den kärleken. Tillsammans får vi älska Stockholm. Och sprida budskapet om Jesus. Oj, oj, oj. Välkommen till Korskyrkan. Ja, det var lite lamt. Kom igen. Är ni inte glada att vara i Guds hus, eller? Jag är väldigt glad i alla fall. Det är en fantastisk dag, eller hur? Det är den 12 november. Bara det liksom. Vi ska fira varje söndag. Så, jag heter Petrus, jag är en av mötesledarna här i församlingen. Så roligt, jag ser fram emot den här gudstjänsten så mycket. Vi kommer bli ledda i lovsång av bland annat Sara Nyman då och det fantastiska gänget. Vi kommer höra Lars Göran predika, som är en av våra pastorer. Det kommer bli fantastiskt. Vi är just nu inne i ett tema som heter gudomligt vardagsliv. Och han kommer fortsätta på det temat då framöver. Så jag tänker att jag bara ber en bön och lägger den här gudstjänsten i Guds händer. Och sen så ställer vi oss upp och så tillber vi tillsammans. Så himmelske Fader, vi tackar dig för den här dagen. Vi tackar dig för en fantastisk dag som du har gjort. Tack att du, oavsett hur vi kommer, trötta eller pigga, ledsna eller glada, fyllda med liksom frid eller kaos i livet, så vill du möta var och en av oss här, Herre. Jag ber för öppna hjärtan på denna plats. Jag ber att du skulle bara betjäna var och en av oss, för du är en betjänande Gud. Och i gensvar till det får vi upphöja dig och lova dig, Herre. Så låt din vilja ske på denna plats. Och vi välkomnar dig, helige Ande. Tala till oss i Jesu namn. Amen. Varsågod och stå upp. Och store Gud. Och store Gud, när jag den värld beskådar som du har skapat med ditt allmaktsord. Hur där din visdom leder livets trådar och alla väsen mättas vid ditt bord. Då brister själen ut i lovsångs djup. Och store Gud, och store Gud, då brister själen ut i lovsångs ljud. Och store Gud, och store Gud. Vi sjunger när jag hör åskans röst. När jag hör åskans röst och stormar brusa och blixtens klingor springa fram ur sky och regnets kalla friska skurar susar
lammets båge glänser för min sky. Då brister själen ut i lovsångs ljud. Åh store Gud, då brister själen ut i lovsångs ljud. Åh store Gud, när tryckt av synd och skuld jag faller neder vid Herrens fot och ber om nåd och frid. Och han min själ på rätta vägen leder och frälsar mig från all min synd och strid. Då brister själen ut i lovsångs ljud. Åh store Gud, då brister själen ut i lovsångs ljud. Åh store Gud. Vi sjunger när en gång alla tidens höljen falla. När en gång alla tidens höljen falla och jag får skåda det jag nu får tro och evighetens klara klockor kalla min frälsta ande till dessa vattro. Då brister själen ut i lovsångs ljud. Tack gode Gud. Då brister själen ut i lovsångs ljud. Tack gode Gud. Då brister själen ut i lovsångs ljud. Tack gode Gud. Då brister själen ut i lovsångs ljud. Du kom med din fred. Du kom med din fred, med din kärlek. Du kom nära oss. Du kom och gav liv. Du gav ljus. Låt det lysa i oss och i nu. Gud med oss, vår befriare, du vår räddning. I din närhet vi finner vår kraft. Över allting, du vår frälsning. Gud med oss, du är Gud. Du kom med hopp
till din värld. Och ditt namn ska bli ärat. Du kom, var vår synd, var vår skam. Du besegrade döden i sjunger. Du är här. Du är här. Du är helig. Och vi står i din närhet. Du är här. Du är helig. Och vi står i din närhet. Du är här. Du är helig. Fader, vi tackar dig för din godhet. Vi tackar dig för att du är Gud med oss, Herre. Vi tackar dig för att du aldrig sviker oss, du lämnar oss aldrig, Herre. Du är en stor Gud som vi sjungit här. Jag bara ber att din storhet skulle bli påtaglig här idag, Herre. Jag ber om tydliga perspektiv över din storhet, Herre. Jag ber att du skulle fylla var och en av oss med en insikt om hur stor du är, Herre. Hur mäktig du är, Herre. Visa oss liksom hur du kan lösa varje problem, Herre. Och inget problem är för svårt för dig att lösa. Vi tackar dig för det. Och jag ber för de bekymmer som finns här i det här rummet, Herre, just nu. Jag bara... vi kastar dem på dig nu, Herre. Vi kastar dem på dig, Herre. För du är befriaren, du är räddaren, Herre. Be för den som går igenom en tuff situation just nu som behöver räddning, Herre. Be att du skulle komma och rädda, Herre, i Jesu namn, Herre. Be för den som känner sig i hopplös situation. Du skulle uppenbara din storhet och att du kommer lösa det, Herre. Du kommer komma med hopp och lösning, Herre. Vi tackar dig för det, Herre. Tack att du är en stor, mäktig Gud. Vi upphöjer dig och tackar dig för det i Jesu namn. Amen. Yeah, hörni. Varmt välkomna till kyrkan. Säg hej till din granne och sen kan ni slå er ner.
Härligt. Hörrni, vi ska fortsätta vår tillbedjan. Vi hade uppsträckta händer här till Gud precis. Nu ska vi få möjligheten att ge utsträckta händer till människor och till andra genom vårt givande. Vi brukar samla in pengar varje söndag för församlingens arbete. För att vi vill kunna vara en församling som verkligen sprider Guds rike i den här staden och i den här världen. Och för det behöver vi ekonomiska resurser. För att kunna anställa folk som jobbar i församlingen. Eller kunna ge understöd till missionärer. Eller kunna hjälpa i olika sociala satsningar. Så behövs det ju ekonomi, eller hur? Och vi har ett löfte i Guds ord i Matteusevangeliet 6:33. Där det står, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra också. Och det tycker jag är så fantastiskt. Det betyder att jag behöver aldrig vara orolig. Gud kommer alltid se till att jag har nog. Jag kanske inte alltid lovade överflöd, men han kommer alltid se till att jag har nog. Och det enda jag behöver göra är att lita på honom. Sätta honom först. Och ett väldigt konkret sätt att göra det på är med sin ekonomi. Så i mitt liv har jag valt att liksom alltid sätta Gud först där. Oavsett liksom hur mycket pengar eller lite pengar jag har, så har jag valt att säga, okej, Gud, du får det första av min inkomst här. Om du aldrig provat det vill jag uppmuntra dig att testa det. Det är fantastiskt verkligen. Gud håller sitt ord. Och man kommer alltid ha nog, oavsett vad. Så det finns möjlighet att ge där bankgiro eller swish. Och om du har kontanter kan du ge det i Linnésalen när vi fikar sen. Det är precis här. Yes. Så med det sagt, medan ni swishar på och så där, så ska jag välkomna upp en av våra pastorer, Jessica, som har väldigt goda nyheter till oss här. Yes. Det har jag, för att vi ska hälsa nya medlemmar välkomna. Det är väl fantastiskt, eller hur? Ja, jättekul! Så jag ber att få välkomna upp Johannes Junholm, Alma Eklånge, Katti Hirvonen, Lars Gustafsson, Marie Gustafsson, Vera Avila, Jessica Leiko, Ilja Leiko och Andreas Gonzalez. En applåd för dem! Kul, här har vi lite nya medlemmar. Det är ju jätteroligt. Och jag tänker att det är svårt att veta vem som är vem, så att ni ska få börja med att presentera er själva och också säga vad ni gör klockan 11 denna tid imorgon. Klockan 11 denna tid imorgon. Okej, jag heter Alma. Imorgon har jag seminarium på Stockholms universitet. Jag läser till förskollärare. Hej, jag heter Johannes och imorgon lär jag vara på Musikhögskolan där jag pluggar musikproduktion. Och jag heter Lars Gustafsson och imorgon sitter jag och arrangerar musik. Marie Gustafsson, imorgon den här tiden så avslutar jag en lektion med mina elever. Vera heter jag och den här tiden imorgon jag jobbar hemifrån eller jag är på väg till universitetet. Katti, och imorgon vet jag faktiskt inte vad jag gör för jag har semester. Wow. Jag heter Andreas och imorgon så delar jag post i Upplands Väsby. Jag heter Jessica och imorgon klockan 11 så ska jag försöka plugga statistik på SU. Jag heter Ilja och imorgon jag jobbar som ingenjör. Okej, och jag tänker så här att ni ska få en fråga till här lite granna. Hur skulle ni ha en riktigt lyckad ledig dag? Hur skulle den se ut när ni bara så här får göra, när ni kan säga så här, det här var en riktigt lyckad dag? Förlåt, min svenska är inte så bra, så I'll take it in English. If I would have a free day, I would stay home and code. I would just code. Och om jag var ledig så skulle jag vara bredvid Ilja i soffan och dricka en kopp te. Ja, jag skulle väl börja dagen här tror jag faktiskt. Wow, kom igen. Och sen ut i skogen och kör discgolf. Ja, ut i skogen eller lång promenad och sen umgås med nära och kära. För mig en lyckad ledig dag skulle vara min vanligt söndag så att jag får sova tillräckligt mycket och gå till kyrkan och träffa vänner. Jag skulle vara i min ateljé och måla
Och kanske träffa barn och barnbarn också. Jag skulle hänga på min fru, men jag skulle hålla på med musik förutom barnbarna. Nej, men jag skulle göra något kul med vänner, tror jag. Någon kul aktivitet. Eller hålla på med musik där också. Jag skulle också måla. Eller någon annan kreativ hobby. Och typ hoppas vara produktiv lite grann. Då ska ni få en fråga här då. Varför ni har valt att bli medlemmar här i Korskyrkan Stockholm? För mig var det väldigt tydligt första gången jag hälsade på att här kan man känna sig hemma. Liksom. Så då slutade jag inte komma hit. Och så fanns det hemgrupp och det var väldigt viktigt för mig. Yes, ja, men dels så har jag trivts väldigt bra och känt mig väldigt hemma här. Och sen tycker jag det finns ett väldigt gott fokus på liksom, Gud och Guds ord. Och en plats där man kan få växa väldigt gött. Ja, efter att vara ute och leta en andlig hemvist så känns det rätt skönt att komma hit. Det finns en äkthet här som jag uppskattar och att det finns en fokus på Guds ord som inte kompromissas på något sätt. Och det känns fantastiskt bra. Jag tycker att det är ett bra ställe att landa på. Och en eloge tycker jag att alla som kommer fram och hälsar och pratar när man kommer ny i kyrkan. Det tycker jag var fantastiskt. Verkligen. Ja, jag trivs här. Det finns jättefina människor här. Och jag tror att den här är plats att jag kan växa i tron. Ja, jag måste också säga att jag tycker Korskyrkan är en otroligt varm församling med väldigt, väldigt många fina systrar och bröder. Så det är lätt att känna sig hemma här. Och jag har varit medlem här förut i 10 år och känns helt naturligt att komma med nu igen. Ja, men jag tycker att det känns som jag instämmer med övriga och att det finns liksom en hunger efter att söka Gud tillsammans. Och, ja, men varmt ställe, verkligen. Ja, vi har också pratat lite och vi har verkligen letat efter en plats där vi kan få växa i vår tro och i gemenskap med andra. Och det har vi verkligen hittat här i Korskyrkan. I'm just happy I have a wife who can take Swedish questions. Ja, jättekul att ni vill bli medlemmar i vår församling. Jag vill läsa ett bibelord här ifrån Romarbrevet 12:4-5 där det står så här. Till liksom vi har en enda kropp men många lemmar, alla med olika uppgifter, så utgör vi, fast många, en enda kropp i Kristus. Men var för sig är vi lemmar som är till för varandra. Och jag älskar det här bibelordet för det sammanfattar så väl det här att vi är en kropp. Och nu blir ni en del av vår kropp här i Korskyrkan. Och ni tar med er era gåvor, era liksom erfarenheter in i den här församlingen. Och ni kommer få påverka vår gemenskap och vi kommer få vara med och påverka er. Och vi får bygga tillsammans på vår vision och det vi drömmer om. Vi brukar alltid säga när vi hälsar nya medlemmar välkomna att nu är inte längre ditt liv din ensak. Och det kan kännas lite så här läskigt för en nutida individualiserad människa. Men det är någonting så vackert att nu kommer ditt liv påverka andra och du kommer påverkas av andra. Och du får vara med i någonting större och bygga på någonting som är mycket större än bara ditt egna liv och dig själv. Så varmt, varmt välkomna. Anna och Elsie ska få hjälpa till att dela ut blommor här till er som ni ska få. Och det är ju för att alla ni som är medlemmar i församlingen ska känna igen de här sen och kunna hälsa på dem lite extra, ge dem en kram om de vill och så. Så medan de delar ut blommor här så vill jag bara säga till er som ännu inte valt att bli medlem någonstans. Du kanske flyttat till Stockholm för ett tag sedan och du har inte valt att gå med någonstans. Det betyder mycket för församlingen att se att du vågar committa dig. Även om det bara är för en tid som du pluggar. Men också för din egen skull. Alltså det är så viktigt att våga rota sig någonstans. Våga se något ställe som sitt andliga hem. Där man faktiskt får lära känna människor lite mer. Så våga välja ett andligt hem där du tillhör, även om det bara är för några år.
Och du behöver inte landa i den här församlingen. Du kan landa i någon annan församling, men våga landa någonstans så att du liksom får rota dig med människor och få lära känna människor. Tack så mycket för hjälpen. Nu har ni fått varsin ros. Fantastiskt. Yes. Nu känner ni igen dem här. Nu ska vi be en bön innan vi ska applådera ner er sen. Tack gode Gud för de här som blir del av vår församling nu. Gud, vi bara ber om en välsignelse i deras ingång i församlingen. Att de ska känna sig så välkomna. Att de ska känna sig så liksom som en del av gemenskapen direkt. Vi ber om att de ska just få känna att det här får bli en plats där de får växa, där de får mogna, där de får fatta nya livsförvandlande beslut, där de får vila och där de får känna att de är älskade. Så Gud, vi ber om att de ska få bli så, bara känna sig så mottagna av oss. Så jag ber för oss som församling att liksom ha öppna armar för där de kommer med deras erfarenheter och gåvor och passion. Vi lägger de här i dina händer i Jesu namn. Amen. Yes, varmt välkomna. Nu applåderar vi. Tack. Fantastiskt. Vilken fin växande församling vi har. Vi har också fantastiska barn i den här församlingen. Och ni har kanske lite myror i brallorna nu här. Så vi ska skicka iväg er. Det är skattkartan, skattkistan och skattjakten. Om du inte vet vilken ålderskategori du tillhör, så, eller föräldrarna inte vet det, så ska det komma upp där på skärmen. Men jag ber en bön för er och sen så får ni gå iväg på söndagsskola. Så Fader, jag tackar dig för de här barnen. Jag tackar dig för fantastiska de är. Tackar dig för att de ska få vara planterade här i din församling och få växa och få lära sig massa saker om dig och din närvaro. Vi tackar dig för det i Jesu namn. Amen. All right. Lite information. Vi har ju en församling där det händer mycket saker. Det tycker jag är roligt. Det är tecken på liv och rörelse och att det finns människor med initiativkraft. Så det är fantastiskt. Så nu på tisdag så har vi församlingsbön heter det. Där vi samlas i kyrkan och ber. Vi har församlingsbön 18:30 varannan tisdag. Så nu på tisdag är det bön. Kom dit då. Bön är amazing. Det finns ingenting annat än att söka Gud. Och det står faktiskt i Bibeln att mitt hus ska vara ett bönens hus för alla folk. Så Guds vision, Guds plan för hans hus, det är att det ska vara fyllt med bön. Och i Bibeln så säger det att nya förbundet, liksom, det är att vi troende utgör kyrkan. Det är inte byggnaden du går till, utan det är vi. Så Guds tanke och plan för ditt liv är att du ska vara ett bönens hus. Så om du tycker det är svårt att be, kom på församlingsbönen. Tycker du det är lätt att be, kom på församlingsbönen. Oavsett om du är van bedjare eller ovan bedjare, det är för dig. Så på tisdag, det blir grymt. Sen så är det nästa lördag för dig som är ung vuxen. Vilka är unga vuxna här? Ja, det var lite lamt alltså. Okej, ni kanske inte blir så peppade nu på gå det då. Men nu på lördag så är det Thanksgiving-middag. Så om du känner att du vill ha en trevlig middag med trevliga människor och uttrycka din tacksamhet, så finns det möjlighet till det på lördag. Och anmälan kan man hitta på hemsidan korskyrkanstockholm.se. Och sista anmälningsdag är idag. Så om du inte bestämt dig så måste du göra det idag. Yes, sen har vi på söndag om 2 veckor, så för familjer, så har vi direkt efter gudstjänsten en temadag. Där vi kommer få 2 fantastiska människor på besök som skrivit en bok. Och det handlar om liksom, ja, det handlar om hur föräldraskapet, hur man kan växa i föräldraskap och sådär. Och det kommer nog bli fantastiskt. Så det här är, ja, precis där. Och ni hittar mer info om det på hemsidan och anmälan och sådär på hemsidan där. Sen en sista informationspunkt då. Det är att vi har
stora förmånen att samarbeta tillsammans med massa olika församlingar här i Stockholm. Att hjälpa hemlösa och andra utsatta människor. Socialt utsatta människor. Du kanske är här också som är det. Och då är du också varmt välkommen. Det är lunch i gemenskap heter det. Det är den 25 november. Så det är liksom, det hostas i olika församlingar nästan varje lördag året om. Och den 25 november har vi förmånen att få hjälpa till och betjäna. Och det är lunchtid då där vi, och vi behöver många volontärer som kan hjälpa till med det här. Så det är en sjukt viktig uppgift där vi får vara konkret, Jesu händer och fötter och hjälpa människor som behöver det. Så signa upp dig på det. In och anmäl dig på hemsidan korskyrkanstockholm.se så blir det fantastiskt. Amen. Härligt. Nu så ska vi lyssna på dagens predikan. Och det är Lars Göran som ska predika för oss. Och Lars Göran är en man jag ser upp till väldigt mycket. Han är imponerande. Han har en lång utbildningslista på CV:t. Så han har läst mycket teologi och fylld med visdom. Så jag ber för dig Lars-Göran så får vi höra sen vad du ska säga till oss. Så himmelske Fader, jag tackar dig för Lars-Göran. Tack att du bara smörjer honom med din ande. Med att han skulle tala ord av liv och sanning och hopp. Och det skulle träffa våra hjärtan på ett påtagligt sätt. Jag ber om det nu i Jesu namn. Amen. Amen. Gott att möta er allihopa. Och jag ska prata om prioriteringar idag. Hur kul är det? Kanske jättekul, kanske jättebra. Därför att vi behöver det. Jag vet inte om det är bara jag som känner att det är lite högt och nära rundgång. Men ja, ni vid ljudbordet får avgöra. Låt mig börja med att säga att Bibeln skrevs först och främst inte för att vi skulle putsa på vår fromhet och vår fina fasad. Ibland så får jag känslan av att när människor betraktar kristna så tänker man så här, men det är människor som tror att de är bra. Som har alltihopa liksom färdigt och packat och liksom locket väl påskruvat. Att allting är i ordning och där är att gå i kyrkan. Det är som lite extra puts på fasaden och visa upp sig själva och så vidare. Ingenting skulle egentligen kunna vara längre ifrån sanningen är det. Därför att Bibeln skrevs. För att rädda människor, upprätta människor, frigöra människor. Det är ett budskap om frälsning, om räddning. Så Bibelns idé är ifrån att beskriva drömmen i paradiset så är resten av hela Bibelns budskap ett räddningens budskap. Guds frälsningsplan i historien. Och när vi nu då pratar om ett gudomligt vardagsliv så handlar det inte om en vision om att segla på en räkmacka och att allting liksom, ja men det är klart att vi önskar och drömmer att det ska vara lätt och fungerande att leva, självklart så. Men vi inser också att den här världen är en utmaning för väldigt många av oss på många olika sätt. Och vi behöver hjälp på traven, vi behöver struktur, vi behöver olika sätt att och stöd både av Gud och människor som Gud har utrustat för att hjälpa oss på traven till det liv som Gud har designat oss för. Jag gillar den där introduktionen som en ledare, en pastor och ledare, han heter Gordon MacDonald och han skrev en bok som heter När din värld rasar samman. Så skrev han så här.
Jag heter Gordon och jag är en syndare. Detta uttrycker min primära släktskap. Vårt primära släktskap då vi samlas inför Jesus. En sån presentation får oss inte att låta särskilt attraktiva. Men det är vi ju inte heller. Så länge vi inte varit framme vid korset. Det är där underbara ting börjar hända. Och där kan en raserad värld byggas upp igen. Och han skrev den där boken ett bra tag efter då han själv hade jobbat igenom och rehabiliterat ett kraschat äktenskap. Han hade själv trampat i klaveret. Hans fru gav honom en hjälp på traven. De försonades, en trasslig härva upprättade båda deras liv. Och han skriver den här boken. Och han inser själv hur viktigt det är att, så att säga, få rätsida på sitt liv. Få ordning på saker och ting. Och även om han inte benämner ordet prioritera så många gånger i den där boken, så handlar väldigt mycket om prioriteringar. Och jag kommer att knyta an till hans text lite grann. Men först och främst så kommer jag att rota oss i bibelordet. Men innan jag läser första bibelord så vill jag bara påminna om en sak som jag själv gång på gång har upptäckt. Och det är att jag tenderar att lura mig själv. Genom att tro att prioritering handlar om att få in så mycket som möjligt i livet. På så kort tid eller på så litet utrymme som möjligt. Jag kommer på mig själv, jag är uppvuxen i en familj med åkeri. Och en del av åkeri handlar om att lasta väl. Och då behöver man packa liksom så att allt som finns där får plats på det där begränsade utrymmet. Och jag kommer på mig själv, jag är rätt så bra att packa inför semester och vi får med oss ganska mycket som både jag och min hustru har lagt fram och vi får in det i bilen. Men problemet är när jag gör den definitionen som prioritetsordning för mitt liv. För då leder jag mig själv in emot en krasch. Jag försöker få in så mycket som möjligt på så lite tid eller så lite plats som möjligt. Och gång på gång så ställer jag mig själv inför den. Då jag bara känner att orken tryter. Och jag känner att om jag inte gör ett radikalt steg så kommer jag inom 2 dagar att vara förkyld med feber. Det är liksom en garanti. Och ändå så vänder jag tillbaka in i de där falska mönstren. Men faktum är att prioritering handlar ju om att ordna saker på ett sådant sätt så att det viktiga kommer bakom det allra viktigaste. Det är alltså att ordna saker i förhållande till varandra så att det viktiga, eller det viktigaste, det brådskande och det nödvändiga, det är det som kommer först. Och att skilja det viktiga från det allra viktigaste. Och jag anar att du kanske redan har börjat att tänka tanken, vad är det viktigaste för mig? Du får gärna skriva upp 1, 2 eller 3 saker. Om du vill göra det nu eller senare, det är upp till dig.
den där topp tre listan. Rätt prioriteringar. Men då vill jag också ganska snabbt säga att rätt prioriteringar utgår inte från att vi själva är viktigast i universum, utan att Gud är viktigast i universum. Den Gud som har skapat dig och mig, den Gud som har designat dig och mig, den Gud som har gett oss en rationell förmåga, också en förmåga att känna och tänka och relatera. Och vi har fått chansen och blivit inbjudna till hans hus, till hans spelplan, till hans gemenskap där han är i centrum och där hans regler råder. Och han ställer oss inför frågan: hur vill du forma ditt liv? Vill du forma ditt liv så att det speglar mig som har designat dig? Nu vänder vi oss till det första bibelsammanhanget som är det Petrus citerade ifrån Matteus 6 och vers 33. Jag tänker läsa den, ni får upp 6 och 33 här hoppas jag. Och där står det: sök först Guds rike och hans rättfärdighet så ska ni få allt det andra också. Det är ju en del av bergspredikan, Matteus 6:33. Och där presenteras ju mycket av en slags Guds ordning. Det finns bland annat det där det ni har hört att det var sagt till Gamla testamentets folk att ni ska göra så och så. Men jag säger er, säger Jesus. Och så är det där öga för öga och tand för tand, liksom det där fullständiga rättvisetänkandet. Och så är det som att det sätts in i ett nytt Gudsrikes perspektiv där Guds överflödande generositet liksom får ta över. Och i den här texten där den här versen som vi nyss läste ingår, så handlar det egentligen om att liksom hitta tillit till den Gud som har designat oss. Och vi kan då börja och fundera kring: vad är det för rike som Gud har bjudit in oss till, där vi kan och vågar söka hans rike först? Eller som en New York-bo som jobbade på Wall Street uttryckte det: när man tillbringar sin vardag på Wall Street, hur gör man när man står upp till knäna i girighet? Hur gör man då som kristen? Alla våra arbetssituationer ser olika ut. En del kanske är för närvarande hemma med barn, föräldralediga. Andra går som sagt till skolan eller till olika yrkeskategorier där vi verkar dagligdags. Och det finns en och annan som kanske också funderar på: ja, men hur ska jag få morgondagen att se hyfsat bra ut, liksom, med både social gemenskap, någon att träffa, någonting vettigt att göra. Hur gör man det? Först och främst så behöver vi ställa in den där Guds kompassnål i våra liv. Och jag skulle vilja börja med, utifrån den här texten, sök först Guds rike, och säga att först och främst så handlar det om att med sin vilja ställa in kompassnålen utifrån att Gud får vara centrum.
Jesus Kristus har liksom bjudit in oss att få bekänna honom som Herre och liksom placera honom på vårt hjärtas tron. Så att hela våra liv får liksom utgå ifrån tanken att Gud vill låta sig själv bli både känd och sedd genom interaktionen med oss. Så faktiskt så vill jag utmana dig idag. Om det har varit en främmande tanke för dig tidigare att låta Gud ha den första platsen i ditt liv, då ska jag vilja liksom utmana dig att faktiskt börja tänka igenom det som ett alternativ. Och inte bara att du tänker den tanken, utan att du kommer överens med Gud själv om det. Plus att du pratar med dina närmaste om att så är fallet. Att det blir ett förbund dig och Gud emellan och dig och dina närmaste vänner. Det här är mitt beslut. Det här är min vilja. Insikten kommer snart att landa på dig att det där kommer att gå upp och ner och fram och tillbaka. Vissa dagar känns det som att den där överlåtelsen, den där kompassnålen kommer att snurra lite fram och tillbaka. Men det som gör skillnaden är att du committar dig, du överlåter dig själv till ett förbund till Gud som också är förankrat i gemenskap. Och du får komma åter till det. För det där hänger också nära ihop med min andra punkt just kopplat till prioriteringar. Och det är att du behöver odla en atmosfär runt dig där det är lätt att erkänna att det inte blev rätt. Att erkänna fel. Att bekänna synd, för att tala Jesus språk. Vi behöver skapa ett naturligt sätt att erkänna fel. Det blir bara katastrofalt jobbigt om vi försöker att tajta till och låtsas som att det inte blir fel ibland. Syndabekännelse, själavård, förbön. Egentligen naturliga grejer bland kristna. Att odla samtal med varandra, inklusive med ledare, där vi får göra upp grejer. Där vi får prata igenom. Syna grejer som inte blev så lyckade. Utan fördömelse, utan få ta tillbaka och ta ett nytt steg och säga okej, det här lämnar jag till Gud. Jag vill be om förlåtelse. Jag vill dela med det. Och hur kan vi ta nya steg? Två viktiga grejer. Den här veckan som har gått kan jag väl säga att för min egen del så har det varit blandad kompott. Jag är glad över en del saker. En del av planeringen som jag hade gick inte så bra. Jag tenderade att falla in i den där första lögnen ett tag. Och det gjorde mig till en slags slav under ekorrhjulet under några dagar. I den bättre delen av veckan så insåg jag att jag måste hantera den situation som jag själv hade försatt mig i. Och det innebar att jag behövde separera det viktigaste från det allra viktigaste. Och jag började att dela med att göra listan. Den rensades.
Jag svarade bara på de viktigaste e-postmeddelarna och en del ligger kvar i min inkorg. Jag frågade mig själv om vilka saker jag behövde klara av den här veckan, inklusive att predika. Och vad kunde hedra Gud i den situation som jag befann mig i? Vad kunde hedra min fru, min dotter med familj som kom och besökte oss i Stockholm den här helgen? Och vad kan också hedra min arbetsgivare och mina vänner? Och här är jag nu. Jag överlevde. Men det innebär naturligtvis att det blir en del grejer som jag behöver dela med nästa vecka. Och det är alldeles fine. Men jag tror att det är en sund insikt. Att det behöver rensas, det behöver ordnas för att hedra Gud. Hedra människor runt omkring oss. Hedra dem vi har förtroende hos och så vidare. Där Guds rike råder, där Guds vilja finns, där utmanas också det som Matteus pratar om, mammon. Jag tycker det är intressant att när han tar upp det här att hitta ro, att hitta tillit, att hitta ett liv som minimerar bekymmer. Då säger han, då minskas mammons inflytande över ens liv. Och då kanske man tänker först, alltså när man ser ordet mammon, för Matteus säger då att man kan inte ha två herrar samtidigt. Men vad han sätter fingret på det är att när vi tenderar att ta greppet över livet själva och liksom ska kontrollera livet själva, styra livet själva och se till att allting går ihop själva utan att leva i grunden med tilliten till att Gud är intresserad av att leda mig rätt. Då säger Matteus, då hamnar vi i klorna på mammons slaveri. Då blir kravet ifrån att fixa att ekonomin ska gå ihop, att jag skaffar mig rätt saker, att jag ser ut på rätt sätt, att jag delar med livet på ett smidigt och flashigt sätt eller vad du vill. Men då gräver jag ner mig själv i en grop där jag fastnar mer och mer. Och vad är det Matteus är ute efter eller vad Jesus pratar om i bergspredikan här? Jo, han säger ju att i tilliten till Gud, hans godhet, hans nåd, hans vägledning så finns frihet. Där finns kraft och där finns Guds folks stöd. Alltså den gemenskap som lever med Gud. Där blir Guds väsen synligt. Så det går alltså inte att ha två herrar. Att prioritera handlar egentligen om att undergräva mammons liksom grepp i våra liv och öka graden av den frihet som finns i Gud. Den nåd, den godhet, den tillit till att Gud vill mig väl mitt i utmaningarna som finns där. Mitt i smärta om du befinner dig i smärta. Och när jag förbereder den predikan så uppfattar jag en tanke som kanske liksom kommer från Gud och den trängde sig på så jag delar den. Kanske någon eller några
upplever sig utlämnade och känner liksom den tunga bördan av att se om sitt hus själva. Ja, men jag står ju så utsatt, jag måste ta grepp om mitt eget. Och det är tungt. Och det är fullt av oro. Och Gud vill i din situation inpränta i ditt sinne att han inte bara ser dig, utan han bryr sig och han vill lösa dig ifrån det där krampaktiga greppet som du själv känner att du måste ha. Han är din gode far. Han vill välkomna dig in i sitt hus, in i sin omsorg. Du får lämna över och erfara Guds kärleksfulla berörande. Han bryr sig. Tänk om du vågade släppa greppet in i tillit till honom. Så hur går man ifrån kontroll till tillit? Ja, jag inser att det finns ett pris att betala. Det är aldrig lätt med förändring. Jag vill helst ha det som jag har det. Liksom alla saker på rätt plats. Ommöblering och förändringar, sociala förändringar, känns bökiga. Och ändå så inser jag att ibland så är det viktigt att göra de där stegen. Man behöver fundera igenom, vad behöver jag för ny kunskap eller nya redskap för att faktiskt gå i land med en sån där förändring? Vad behöver jag för nya impulser? Och du kan förmodligen gissa att jag vill först och främst poängtera att du behöver ordna en del av ditt liv med Gud. Ditt vardagliga liv med Gud. Du behöver få det på plats. Du behöver få in det i din ordning att göra vissa grejer dagligdags för ditt eget bästa skull. Och du behöver lägga in vissa grejer i din vecka, inklusive att träffa trossyskon. Att ta upp snack med dem som är viktiga, inte bara väder och vind. Bygga in stunder i din vardag. Det är som att träna kroppen. Det är som att ta regelbundna promenader eller att gå på gym eller andra sådana viktiga grejer som håller livet fungerande. Det handlar inte om superlivsstil, utan det handlar om att skapa de rutinerna som också hjälper oss i de tillfällen som är absolut avgörande. Då vi möter det där moment of truth. Då vår integritet sätts på spel. Då vi ska ta det steget och inte det steget. Vi behöver träna för den situationen. Och vi behöver hjälp. Och vi kan inte stå själva. Och därför rekommenderar också Gordon McDonalds just det här steget att satsa på nyckelpersoner i ditt liv. Prioritera in några nyckelpersoner. Det är som att skapa ett serviceteam runt dig själv. Och som du inte får prioritera bort. Ja, men kan du föreställa dig ett racingteam där det bara är racingföraren själv som ska efter 30 varv på banan köra in i depå och själv byta däcken och tanka och sen hoppa i sittbrunnen och dra iväg igen?
Eller de här elitåkarna på skidor. Först valla och sen åka ut och provköra alla par skidor för att testa ut. Och sen kolla kosten och you name it. Vi behöver ett team runt oss. För det är så att ensam är inte stark. Om du inte hade upptäckt det förrän nu. Vi behöver hjälp att inte tappa sugen. Vi behöver påminnelser. Vi behöver sånt som, och nu ska jag bara ta och läsa mycket kort innan till på ifrån en sida där han ger 25 förslag på konversationer som man kan ha med det där serviceteamet. Vad har Gud sagt under din bibelläsning på senaste tiden? Vilka vanor skrämmer dig? Vad läser du i största allmänhet? Vad gör du för att roa dig? Hur har du det med din make, maka, med dina barn? Hur länge sedan är det du tog dig tid att vara tillsammans med en god vän? I vilken form har du under den senaste månaden umgåtts med andra kristna? Sover du bra? Och så vidare. Det låter väl inte så andligt det där. Eller också är det djupt andligt. Låt mig i den här sista delen av min predikan knyta an till vad Paulus säger i Filipperbrevet. Då har han talar utifrån en erfarenhet där han har låtit Jesus bli centrum i sitt liv. Och då säger han i Filipperbrevet kapitel 3, vers 7 och framåt. Allt sånt som var en vinst för mig har jag för Kristi skull kommit att räkna som ren förlust. Ja, jag räknar faktiskt allt som en förlust jämfört med det som är långt mer värt kunskapen om min Herre Jesus Kristus. För hans skull har allt det andra förlorat sitt värde för mig. Jag kastade på sophögen för att vinna Kristus och få leva i honom, inte med den rättfärdighet som lagen ger utan med den som kommer av tro på Kristus. Den rättfärdighet som Gud ger åt dem som tror. Jag vill lära känna Kristus och han och kraften ifrån hans uppståndelse. Och dela hans lidanden genom att bli lik honom i en död som hans. Kanske jag då kan nå fram till uppståndelsen från de döda. Alltså, han talar utifrån erfarenheten av att sätta Gud i centrum och prioritera där utifrån. Det fördjupar hungern efter Gud. Och det låter mig se det liv som jag hade utan Gud att se väldigt blekt ut. Du kan ju fundera själv lite grann. Hur var ditt liv och vad kännetecknade ditt liv ut tidigare innan du överhuvudtaget började nosa på gemenskapen med Jesus Kristus? Hur såg det ut då? Och vad är det som Gud faktiskt ser över ditt liv? I Ordspråksboken, låt mig avsluta med det. I kapitel 3 så finns en annan intressant beskrivning av det är som en vis far som talar till sin son. Och texten ger bilden av att den här äldre mannen talar utifrån ett långt liv av erfarenhet. Och så säger han, min son, glöm inte vad jag har lärt dig.
Bevara mina bud i ditt hjärta. Hög ålder och ett långt liv, frid och välgång ska de ge dig. Låt godhet och sanning förbli hos dig. Bind dem kring din hals, skriv dem på ditt hjärtas tavla. Då blir du uppskattad för din klokhet av både Gud och människor. Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta och lita inte till ditt eget förstånd. Det är som att den här äldre mannen talar till sin son och säger: om du vill ha ett fungerande, ordnat liv där du har förtroende bland människor, där livet funkar, ja, men se till så att du har ordningar, prioriteringar i rätt ordning. Vad innebär det för dig att Guds rike prioriteras? Vad får då ta plats i ditt liv? Vad är mer viktigt än det viktiga? Vad behöver du skära bort? Och vad är det som ska ta plats i den där inre cirkeln? Och i den där som är näst innerst? Och möjligen tredje innerst. Vad får plats där? För att Gud ska bli hedrad. Och också de som finns nära dig. Amen. Kom helige ande och gör ditt verk. Nu ber jag Gud att du skärper in det som är allra viktigast. Och jag ber också om ett mod ifrån dig att ta beslut. Att vara sann mot sig själv. Att vara sann mot dig. Och också vara sann mot andra människor i vår närhet. Jag ber om din välsignelse över var och en. Inte minst inför veckan som kommer. Amen. Varje krossad dröm och all min envishet, du ber mig lämna allt, allt som tynger mig. Jag säger: Herre, jag till dig. Jag säger: Herre, jag till dig. Thank you.
kärlek som är större än all min skam och skuld. Jag säger ja, jag säger ja. Jag såg i nådens ögon att sanningen om mig är inte vem jag varit utan vem jag är. Som du är. Till allt som du är, till allt som du gör, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ditt rike i oss, din vilja i oss, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Till allt som du är, till allt som du gör, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ditt rike i oss, din vilja i oss, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Till allt som du är, till allt som du gör, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ditt rike i oss, din vilja i oss, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Till allt som du är, till allt som du gör, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ditt rike i oss, din vilja i oss, vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Jag överlämnar allting, redo att ge upp till en kärlek som är större än all min skam och skuld. Jag säger ja, jag säger ja. Nådens ögon att sanningen om mig är inte vem jag varit utan vem jag är i dig. Jag säger ja, jag säger ja, jag säger ja. Härligt. Vi har varit några som har lyssnat in inför gudstjänsten och bett och så här, försökt höra om Gud vill ha någon personlig hälsning till någon här inne. Och vi tror bland annat att det är någon här som känner att livet går väldigt fort. Det bara snurrar och snurrar och går snabbare och snabbare och det håller på att krascha. Och att kanske den här predikan också får vara tilltal in i det, liksom att Jesus vill lyfta dig ifrån det och bara räddas ur den här hjulet som bara spinner och spinner och spinner. Så. Sen tror vi även att det finns någon här med, ja, det finns lite olika besvär. Kanske någon kanske har halsproblem här. Gud vill hela det. Och någon har problem med sömnen också, som förebedjarna längst bak gärna vill be för. Sen tror jag också att det finns någon här som har en lovsångstjänst på sitt liv, men att du inte har tackat ja till det kallet ännu. Att du är kallad till att leda lovsång, men slits mellan det liksom. Gud vill bara mana dig till att, hej, ta klivet. Så om någon av de här orden träffar dig, så vi kommer ha möjlighet till förbön där bak, att folk ber för dig. Sen kommer jag även öppna upp bönestationer där man kan gå runt i rummet och be för olika saker. Och om man vill ha ett kortare själavårdssamtal så finns det möjlighet till det längst bak där, bak på min högra sida och längst bak. Så kan man få lätta på sitt hjärta och prata med någon som lyssnar. Yes. Och vi säger också tack till er som följt med online. Så kommer vi stänga av kamerorna så man kan röra sig fritt i rummet om man inte är bekväm med att synas på bild. Så fortsätter vi tillbe Herren.
Thank you.